Här ska vi presentera en ny produkt som vi har här på Synergia. Och det här är en all-in-one växeldriktare plus batteri från Sai. Den här modellen heter HS2 och den översta delen som ni ser här, det här är växeldriktarmodulen. Den går upp till 10 kW uteffekt, vilket gör att den passar i princip alla villor i Sverige med trefas. Varje batterimodul i den här växeldriktaren är på 5 kWh. Och just den här enheten har 3 stycken batterimoduler, vilket gör att den får 15 kWh. C-talet, det vill säga kapacitetstalet för batterierna, är 0,6. Vilket gör att uteffekten från det här batteriet är alltså 9 kW. Det fina med det här batteriet är att det är kompatibelt med både checkwatt och flower. Så att du som kund kan välja vilken aggregator vill du ska styra batteriet och använda på stödtjänstmarknaden. Och i just det här fallet då så är det de 9 kW som man har och ställer till förfogande från batteriet som kommer vara det som du tjänar pengar på ute på stödtjänstmarknaden. Det här batteriet har egentligen allting man behöver integrerat. Det finns inbyggd Bluetooth, inbyggd Wi-Fi och man kan också koppla upp det med LAN-kabel. Det är extremt enkelt att installera då alla kontakter och kommunikation finns här på sidorna längs batteriet. Så man bygger egentligen ihop det som klossar och legobitar i moduler. Och där går det att både skala i antal kilowattimmar och även till en mindre växelriktare om man skulle önska det. Det här är någonting som vi märker att elektriker älskar. Allting på ett ställe, snabb och enkel installation och egentligen bara klick, klick, klick. Och en plug and play kring driftsättning och inkoppling. Så det här är en extremt populär variant och extremt snygg också om jag får säga det själv. Att få allting så här presenterat i en enda växelriktare. Det som kan vara bra att tänka på, lite tips kring installationen, är att det här batteriet mår bra av en temperatur runt ungefär 20 grader. Man vill alltså ha ett uppvärmt garage eller som här en form av teknikbord där man har lite olika prylar. Så temperaturen är viktig också i avståndet här från växeldriktaren och batteriet till smartmätaren. Det kan vara smart att placera växeldriktaren nära till sin elanslutning så att det blir en kort kabeldragning och även kort väg för strömtransformatorerna och smartmätaren. Size HS2 har någonting som heter UPS-funktionalitet. Det innebär att om det skulle bli ett strömavbrott så kommer batteriet på bara några få millisekunder koppla av från inkopplad mot nätet till ödrift. Det här finns färdigbyggt som standard i alla Size HS2 och även i den vanliga H2 om man skulle föredra den. Det här är en riktigt bra funktionalitet till er som vill kanske driva något kylskåp, router, lite belysning i händelse av strömbortfall. Det man måste tänka på som alltid är ju hur många kilowattimmar energilager behöver jag och hur länge ska jag driva någonting. Ta gärna hjälp av er installatör och vi på Synergia ser fram emot att hjälpa er med de frågorna. Så att det här är ett extremt komplett all-in-one-system från Sai och en riktig storsäljare som vi är väldigt stolta av att leverera. Så att kontakta oss om ni vill veta mer. Annars får ni ha det så bra. Hej!